Jävlar, fick fan 200 stil av Ramos. Aha, nice. Han kan vi göra lite ljuddämpare och shit sen. Ja. Har du den? Nej. Jag har. Ja, ah, nice. Ska jag köra den här Ja, bilen men då? ta en bilnyckel. Jag tror jag har den redan, men ja. Ah. Kolla om du kommer in och kan starta. Ja, ah, för fan. Är vi redo? Hallå, jag kör. Jag följer efter, det är lugnt. Men jag kan inte bromsa, kör då. Vi ska till piren, det är ett långt uppe. Ja, på okay. Höger sida. Till vänster, på höger sida. Ja, ja, okej, okay, där, ja. Ja. Och jävlar, det är en elbil ju. Helvete vad snabbt den går. Finns det ingen bakväg här? Jag vet inte fan. Kör höger här. Det går ju för fan inte att köra med det här nu alltså. Nej, jag vet. Driftar också. Aha. Ta det lugnt här uppe i korsningen, jag kommer stanna till lite. Ja, jag kör rakt fram i korsningen. Ja. Jag tänkte att man kunde köra höger här, eller? Nej, jag tror inte det går, skitsamma. Vi får köra den här vägen. Det är lite svårt att ge någonstans. Nej, jag kör vanliga vägen. Snutan, jag har snutan. Snuten är på mig, snu... Aj! Okej. Jag touchar en bil. Jag hör dig nu alltså, eller jag hör snuten nu. De är i arsle på mig. Jag ser. Låt mig komma upp på motorvägen bara. De är med i arsle alltså. Jag ser det alltså. De tutar. Aj. Jävlar, jag är snabb. Jag är långt före dem, tror jag. Jag är ute på motorvägen nu, alltså. Bara kör rakt. Jag hör inte deras sirener längre. Nu gäller det bara inte krocka. Nej, fan, det vore jävligt tragiskt. De börjar ta in på mig nu, tror jag. Eller, jävlar, de är röven på mig. Man ska av där vid fängelset, eller hur? Nej, vi ska längre upp. Längre upp? De är med mig i arslet, alltså. Fy fan. Ja. Nej, de får inte bita dig så länge du kör på. Nej, men vad ska jag göra? Ska jag bara fortsätta köra runt, eller? Jag har 11 i bränsle. Fy fan. Jag kör till platsen och så kommer jag och så... Men de är med mig i röven, alltså. Vart är du? Knas. På motorvägen fortfarande. Jävlar. Varför kör? Åker förbi oljestället. Du ska höger vid stället typ. Innan där. Ja, exakt.
Men ska jag verkligen köra till platsen? De är med i arsle alltså. Kan du plocka mig någonstans? Ja, jag är för fan. Jag hör sirenerna nu, så jag borde vara nära. Ja, jag åker typ mot... Jag åker runt nu alltså. Stå i korsningen där. Jag ser snuten nu alltså, jag ser snuten. Stå i korsningen. Ja. Jävla en PK-buss också. Aj! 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 Vad händer? De fan, de är på mig. Aj! Hjälp mig! Jag är bakom dig! Ja men du kör upp någonstans så jag kan hoppa ut, fan. Oj, tillbaka! Aj! Bak tillbaka! Till bron där! Aj! Boxa! Aj! Jag stannar där! Hjälp! Alltså hur kör du? Vart? Här! Ut i bilen! Ut i bilen! Vart du inte alls här? Hans bil funkar inte. Ut i bilen! Hoppa ur bilen! Ja, det verkar som att han har skickat böcker för att hämta upp han där, kom. Ställ dig bakom bilen, ställ dig bakom bilen! Hoppa ur bilen! Ställ dig bakom bilen! Kör om du kan! Kliv ur bilen! Åh, oh, fuck! Ja, belägga med handfängseln, Sätt handfängseln. Bra. Ja, det är bra jobbat. Inman i bilen satt och så boys. Åker vi här till, vi åker till Paleto. Ja, jag lägger han i Tefaman. Nej, inte. Vi har full bil. Ni är eran bil. Jaha, okej. Okay, vi lägger han i vår bil då. Ja. Ja, vi ska lägga han i vår bil. Ta van masken. Ja, jag gör så. Ja. Hej, jag går in. Ja, hopp in. Fuck också. Alltså, sådär. Alltså, Samuel, du... Ja. Hoppa in nu för honom. De blir förvarnade på oss. Bra. Och så hoppa in där bak. Palito till Palito nu. Ja. Men det är låst för fan. Nu. Ja, men det var helvete. Ja, så det här för jävla rookies. Ja, du sträck dig bak för att ta på oss bälte. För fan vad krockar så är det vårt för det fan han sträcker ut. Så ska vi se här. Bietsmannen är nu gripen och rövas upp mot Palito station där kom. Vad sa han? Dräger? Vad fan kankar han om? Dräger, det är sån test som att ta alkohol. Sån som vi gjorde med han som hade 2 promille i blodet. Ska säga, vi ska upp i... Jag är inte berusad om ni tror det. Nej, men det var en kollega. Oh. Så det är inte... Vi skulle upp till Palito och ta det på den stationen. Ja, jag kommer... Frej brukar ha så svårt att se där inne. Så undrar... Vart då? Och det är ju ganska... Ja, i Palito-stationen. Ska vi ansluta oss eller Greken, kör vi till stationen? Ja. Vi måste, ja. B1T5-man, det är bara att säga till ifall ni behöver förstärkning där, kom. Min kropp. Hur fan kör du? Skriker du om? Vi frontalkrockar precis. Vadå, aj? Jag har inte ens fått ont. Va? Eller jag har inte skrockat. Ja, då är det konstiga ögon. Ja, då är det dina ögon. Wow. Vi börjar nog ta ett alkoholtest på oss. Ja, jag tror nog att sen ni körde in i mig så har jag slagit i huvudet eller något. Ja, jag förstår. Vi kan skära upp sjukvården sen också ifall det skulle behövas. Ja, det är väl bästa. Ja, nu ska vi se här. Säg att Beta andat på station. Ja. Vi ska se, jag vet inte om det går att parkera här på. Jo, det fan är det, jo, det ska man kan fan... Ja. Man kan ta ut bilar, ja. Jag tog ut en ny bil. Skärp dig! För helvete. Du, vänta, bästa, B1 anländer på stationen nu, okej?
Jo, men det ska väl gå att ta ut bilar, eller? Ja, nu kommer det fan månader. Akta på det så han inte kör på det nu. Perfekt. Skitbra. Ja, då går vi ner en trappa här. Ja. Har du varit där förut, Kallar? Jag har varit där förut, va? Så det är lugnt. Och så tar vi av oss alla väster här inne, boys. Är det nödvändigt att vara så många, eller? Ja. Nej. Men, alltså, ni kan ta det här om ni vill det. Alltså, det är lugnt för mig. Men det är lugnt. Ni startade ju den, så. Så, gå in. Ja, det är denna idiot. Nej, vad fan säger du? Så ja, går vi vidare in här. Kingen eller? Kom in. Ja, fortsätt in där och så. In där. Jag kan söka igenom. Ja, gör det. Ja, det är Per igen. Per Persson. Nej, men... Jag tar din mobil. Jävla material. Jävlar, det var hungrig jag hört. Ja. Varför har du en polisskottsäkerhetsväst på dig? Va? Ja, den tar du. Den ta tar den. Du. Det har jag inte alls. Ta den. Jo, ta den. Den. Det hade jag inte alls. Jag trodde. Det har jag inte alls. Det kan vara den jag var bra med igår. Ja, det är stöld. Det är stöld. Va? Ja. Ja, det kan någon? Vara jag som råkar lägga in de här fickor. Jag är... Nej, men fan, du är helt från vettet alltså. Ja, jag är osäker. Ja, men det är runt. Jag tog den igen. Men jag har fucking dashcam med min bil som kan bevisa allt. Så ska du ha två nu. Så. Har du två skottsäkra västar nu? Hade du en sen innan? Nej, jag har ingen. Hade du en sen innan, då är det din. Japp. Yep. Alltså. Det är simple math. Så, ja. Fan, vart fan är försrummet? Någon som vet den? Ja, det är... Lil Pump. Nej. Kom med, vill du ha för eller? Vi har ingen kommentar om jag inte får en advokat. Bitch. Okej, okay, ja, så du... Men det finns ingen advokat i tjänst, så då får du vänta tills någon kommer i tjänst. Ja, men grabbar, vi kan ju utgå då ändå, så får han sitta i några timmar. Ja, men det betyder att min fängelsestraff reduceras för att jag kommer sitta häktad ett tag. Nej, ja, det stämmer. Ja, det stämmer visst. Vad fan är du för polis? Om du är häktad längre... Tiden drar bort en... Om jag är häktad för länge och så kollar man på straffet, vad straffet blir. Sitter jag häktad så länge så blir jag ändå frisläppt, så... Ja, det är positivt. Exakt. Tror du jag är en amatör här, eller? Men, ja, men det blir inte mycket vi drar av för att vi kan få sitta där. Du sitter ju här på egen fri vilja i så fall. Bara så att du vet. Du kan, alltså, du kan ju välja att ta ett förhör och sen gå utgå direkt sen. Ja, utgå direkt ut. Ja, men alltså ja, efter dina straff och sådär då. Vad är det för straff? Vad siktar vi på? Ja, tar vi se vad vi kommer fram till. Ja, kan vi ta ett förhör? Ja, utan advokat. Ja, skit. Jag är men min egen advokat. Jag är min egen advokat. Ta det lugnt nu. Men vadå snacka ihop er? Ja, men vad fan. Han får gå in i försörjummet först, kom. Aha, ska du ta in... Ja, han kan sitta där inne. Ska han, kom igen. Det finns ett lås på skiten, det vet jag inte. Jag vet inte om de har satt ja, men jag kommer sitta här inne. Var ska jag vara? Du kan sätta dig där. Ja. De här stolarna kommer inte ha lång sätter dig, så sätt inte på dem. Det kommer inte gå. Nej, jag står här. Om man vill skada sig så då. Ja, då kommer vi göra. Gustav Larsson, polismyndigheten Palito. Nej, men alltså, du kan ju fortfarande lägga en anmälan med signalementet före. Det kunde ha varit jättelätt för dig. Du blev hotad av en person. Vi börjar följa efter dig. Du stannar och berättar historien till oss. Det är lättare än så, är inte. Ja, det är lättare sagt än gjort. När man är den där stressen och pressen och hela skiten så är det inte så jävla lätt att tänka så. Jag förstår. Ja. Om vi ska gå vidare då, hur kommer det sig att du inte stannar när vi ja, vi signalerar att du ska stanna och du gör det ändå inte? Hur kommer det sig? Jag var stressad och tänkte inte. Ja. Nej, men då är det ju vägen om polisen står där. Då gör du det ju lite bra. Jag tänker att du tar en kaffe. Hänger ni med? Ja, gör det. Hänger du med? Vi kan ta en kaffe. Nej, men jag förstår. Men vad siktar vi på då? Men vi tar det efter kaffepausen bakom. Det är väldigt, väldigt viktig kaffepaus. Jo, jag vet. Glöm inte att jag vill ha socker. Ja. Vi kommer snart.